mina vänner. Hoppas att ni är riktigt sötsugna så här på lördagsmorgonen. För idag ska jag baka fantastiskt goda briochebullar. Briochebullar som jag kommer kavla ut lite lätt i strösocker. Vi kommer toppa dem med en fantastisk vaniljkräm. Och sen också har jag fått tag på färska bär som vi ska toppa och grädda alltihopa. Och en briochedeg, det är ju som en vetedeg kan man säga. Utan kardemumma. Det innehåller mycket smör. Bara ägg som vätska. Sen är det vetemjöl, lite strösocker, salt och jäst. Så det är bara att knäcka i alla ägg. Och sen så kommer jag börja med alla ingredienser förutom smöret. Så får den gå liksom på mellanhastighet i cirka 10-15 minuter. Det här kommer ju vara en väldigt liksom fet deg. Så att den behöver få upp liksom arbetet med gluten så den blir elastisk och härlig. Sist så kommer jag gå i med rumstempererat smör och låta den gå ungefär i 10 minuter till. Sen så kommer vi helt enkelt plasta den här och låta den vila i kylen. Under tiden då kan man ju självklart göra vaniljkrämen. Sådär, nu är den här degen fin och vi ska börja gå i med rumstempererat smör. Men här i bunken då har jag blandat majsstärkelse, äggula och strösocker. Och sen vaniljstången i kastrullen och vi ska tillsätta också lite mjölk. Det här ska vi koka upp och det ska ju bli en vaniljkräm utav det. Koka upp det, häll det över blandningen här, blanda runt tillbaka i kastrullen tills det blir en kräm i en ren bunke, plasta och så låt den svalna. Ja, som ni ser så är degen väldigt rik på det goda, mycket ägg och smör. Och det här är en deg som faktiskt behöver vila väldigt länge i kylen. Så ungefär 6 timmar och uppåt. Så jag skulle rekommendera att man gör den dagen innan, på kvällen liksom. Och ställer in den i kylen så den får vila i lugn och ro. Och sen så tar man ut den nästa dag när man ska baka sina bullar. Och det har jag gjort. Jag har förberett en deg i kylen som i lugn och ro har liksom fått vila och satt sig. Så själva brioche-degen, den har jag delat i så här 60 grams bitar. Det blir, tycker jag, lagom just för bullen. Vill man ha mindre så kan man absolut dela den i mindre. Använd mjöl på bordet och så bara rulla till dem lite lätt så här. För varför jag gör det är också för att sen när jag kavlar ut dem lite platt så är det mycket lättare att få dem runda och fina. Och vi kommer kavla ut dem på en yta med strösocker så att liksom det blir en strösockeryta uppe på. Sen ska de få jäsa i 90 minuter på bakplåtspapper och jag kommer ta plast och sen en bakduk över tills nästan dubbel storlek. Och sen så toppar vi med vaniljkräm, bär och grädda. Sådär, nu har det blivit dags för de här härliga bullarna. Ni ser att de har jäst till sig ordentligt. Så nu ska vi ta bort plasten och sen ska vi liksom med den här tyllen sticka i lite försiktigt och trycka med kräm uppåt. Sen så kommer jag att toppa med lite olika bär. Jag har björnbär, hallon och blåbär. Och här går ju självklart bra att använda frysta.
underbara, så här gyllenbruna. Och så ser man också, nu eftersom vi kavlade dem i strösocker, att de är lite så där karamelliserade på ytan. Nu ska de här få svalna till sig. Sen kommer jag pudra på lite florsocker bara för att göra det sötare, lite sötare. Receptet på mina underbara briochebullar med vaniljkräm och bär, det hittar ni på köket.se. Ha nu en fortsatt trevlig helg. Hej då!